God jul idag på julafton, och här är ju då dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Vi tar ingen rast eller ro, ungefär som tomten, va? Men idag ska vi ju verkligen toppa upp vårat vintips här. Vi behöver ha ett bra vin, och hinner ni till bolaget så ska nog det här finnas på vissa ställen. Brunello di Montalcino, Val di Soga, årgång 2012, artikelnummer 42302, priset 259 kronor, indikerar ju då att det är ett riktigt bra vin, och så är ju då fallet. Rött vin, fylligt, nyanserat, markerad strävhet, markerad syra fortfarande. Det finns inslag utav kryddor, den här mörka frukten utav körsbär. Det är lite kärnigt, har torkade noter, lite kryddigt då också. Ja. Nypontonen finns där, lite cederträ, nötter och fat. Lång eftersmak, men på inget sätt färdig. Alltså här kan ni också lagra det här vinet. Men jag tänkte ni ska korka upp det här ikväll. Och då har ni på eran tallrik så har ni en bit nötkött. Och så lagar ni en god svampsås med grädde och kallfond. God jul!